Håkan här. Har du tänkt på att dina tankar är skapande? Och vi tänker till största delen samma tankar varje dag. Och de tankar vi tänker är till största delen styrd av det som händer utanför oss. Då brukar vi säga att vi lever utifrån in. Vi får mer av det vi redan har. Om vi ska börja kontrollera vårt liv själv och styra vårt liv. Nyckel nummer ett. Ta reda på vad du vill. Jättemånga människor som inte vet vad de vill. Vi har en kurs i webbutiken. Hitta upp vad du vill. Som hjälper dig med olika typer av frågeställningar. För att hitta ditt vill. Och sen när man har hittat det. Då bör man programmera in det i det undermedvetna. För det är det undermedvetna som styr vad vi faktiskt gör. Där har jag en kurs över nätet där jag kör live. 5 träffar, man får skrivet material och en massa ljudfiler och filmer som guidar dig genom en 8 veckors period. Läs mer om den här kursen om du vill göra en omprogrammering och börja kontrollera ditt liv. Och vill du inte göra det tillsammans med mig, ta reda på ditt vill och gör din omprogrammering själv, för att det är det som krävs. Vi är som biologiska datorer. Vi behöver programmera om oss om vi ska förändra livet. Vi hörs vidare. Tjing!